Hon fryser nog nu. Anniki Kariniemi. Vet inte riktigt vad den här personen hade för betydelse för regionen. Men så heter hon i alla fall. De har alltså satt upp en staty till henne så här. Här på Avasaxen. Där är vägen upp tillbaka till restaurangen. De har väl inte riktigt öppnat för säsongen ännu, för den här snön är ju som sagt ny. Men jag tror det står nog inte på nu. Folk här uppe brukar vara stolta över sitt vinterlandskap och sina vinteraktiviteter. Det är min flickvän Tina som lullar runt med systemkameran. Själv leker jag alltså med en Nokia 5230 och dess inbyggda kamera. Har väl inte världens bästa upplösning, men kan jag filma i widescreen. Det tycker jag om. Och så kan jag lägga in 1,5 timme på den här utan att vidare.